Matthew Waddell. Törnqvist skjuter, styrning. Lundin är med. Oh! Där är 1-0 till Troja Ljungby. Här är Tobias Törnqvist som slänger in pucken framför mål och Linus Lundin. Modigs. Oj, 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 oj. Farlig passning. Lundin på blå linjen gör det bra. Hittar Sangri, kommer Sundberg, skjuter. Den är under Modigs. Tappar pucken. Kommer farligt för Troja. Pontusson kliver in. Och läge, Linus Lundin. Hur är det nu? Johansson, och hur kan vi se här? Kan vi få det blir en 2-1 här. Kommer Lindqvist Hansen. Bröver 2-0 till Troja i boxplay. Ja, ett riktigt snyggt mål här i boxplay. Man får en 2-1 och ställer ut friläge igen. Svanlund är helt fri. Lundin tät mellan benen. Andersson, Nilsen. Åkesson. Där igenom igen. Nej, det blir inte mål där. Pucken var inne, men domaren... Tobias Törnqvist skjuter. Och vilket skott! Vilket skott av Tobias Törnqvist. 3-0 tror jag, Ljungby. 18-30. Och lite där. Kommer de igen på bred front, tror jag. Johan Andersson flippar bort. Lundin plock. Oj! Ah. Det är 4-0 till Troja. Lundin boxar in pucken. Svensson. Åkesson, ja fint. Andersson skjuter. 5-0 till Troja i powerplay. 10-0.